viktig del av enkelheten verkar vara servicen och även support om någonting händer. Det är en väldigt vanlig feedback vi får från våra kunder. Det är någonting vi har tagit hänsyn till erbjudandet också, såklart. Just den här enkelheten att få en snabb service och support om antingen hårdvaran går sönder eller om man har problem med något av programmen är någonting man ser att kunderna uppskattar som vi pratar med. Och om det oväntade händer att datorn går sönder precis innan jag ska in på ett riktigt kundmöte. Riktigt så enkelt är det inte att vi kan lösa allt sånt, men vi har ett expressutbyte som innebär att samma dag som vi får in beställningen så skickar vi ut en ny dator. Tanken är ju också att du ska kunna komma in på datorn med samma program och allting som var på den förra datorn, så att säga. Och, beroende på vilket skick den trasiga datorn är, så att säga, antingen kan vi reparera den så gör vi det, annars återanvänder vi den eller återvinner den snarare. Liksom. Fan, låter det som att det finns en bra lösning. Absolut. Ja. Och om man då får problem med Excel eller sådana saker? Mm. Ja, men då ringer slutanvändaren in till vår support och de hjälper med de frågorna som finns där, så att säga. Vi ser att de som företagare väldigt ogärna vill få problem med sina datorer i verksamheten. Det skapar ganska fort en situation där man kanske inte kan göra sitt jobb eller sköta sina åtaganden mot sina kunder. Därför har vi lagt väldigt mycket fokus på just den här delarna här i tjänsten. Återigen, så det började med enkelhet, smidighet för den som har tecknat tjänsten.